I del 2 så fortsätter vi undersöka Sätterbrunn i jakten på paranormal aktivitet. Vad är det som händer i huset Bergen? Finns det någon sanning angående kvinnan som påstås tagit livet av sig där genom att hoppa ut från tredje våningen? Vem var hon? Finns det andra energier i huset? Fångar våra fyra webbkameror någon paranormal aktivitet i huset? Och vad heter det här huset då? Det är filmen. Vad heter det här huset? Ja du, det var många hus att hålla koll på idag. Ja men vi kör på då. Ja. Vi börjar längst ner. Nu kommer vi. Sa just nu. Vi kan tala genom den här apparaten som låter i min hand. Är det okej om jag sätter mig på stolen här? Kan vi sätta oss ner här i bordet? Är det okej? Det heter Paranova. Det är Tobias. Det här är Joel. Och Maria. Var på galon, ja. Hej. Kan du säga vad du heter? Hallå. Vi vill vara väl. Vi vill kommunicera med er. Det finns att i Sätrabrunn. Det sägs att det händer mycket här i byggnaderna. Många som upplever fenomen. Konstiga händelser, känslor. Ser saker, hör saker. Är någon av er här nu? Är det någon som har dött i huset här? Får vi inte vara här? Gå fram och prata igenom det här. Det är ganska kallt där inne. Ingen ska komma och värma. Sätt igång någon kakelugn eller någonting. Det är väl någon här inne? Alltså. Nej, det är inte så. Det är så. Det var bakom här. Ja, jag ser inte ut om det finns massa ängar. Nej, det är ingen här inne. Nej. Är det kallt för er också? Hallå? Fast det är kvinna som tog liv av sig här. Som hoppar ut genom ett fönster här. På tredje våningen. Vad heter hon? Är det rädda för oss? Eller blyga? Vill ni kommunicera?
Hur många andar finns i det här rummet, i det här huset? Ja, men då går vi upp till tornet där kvinnan ska ha hoppat ut och tagit sitt liv. Vi går upp dit. Vad är det efter oss då? Hej då! Jag lät inte någonting. Tack så mycket. Hej då! Då går vi. Adjö! Bara stänga dörren. Hallå. Dörren öppna. Och stanna. Japp. Hallå? Hallå? Jag pratar med mig. Har du en mansrum? Ja. Dörren går inte att stänga. Den åker upp. Hallå? Kontakt. Vem är här uppe? Vem är du? Johan. Jag som är Nej, jag vet inte. Vi vill bara väl. Mans röst igen. Vi vill få kommunicera med kvinnan som hoppar ut genom fönster här. Vad heter hon? Var det hon själv eller var det någon som slängde ut henne? Vad heter kvinnan som tog liv av sig här? Finns du med oss? Här har jag alltid grejer i bussen. Ja. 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 Men, det där är ju manslöst. Vi vill prata om en kvinna. Kan kvinnan komma och presentera sig? Det kommer till att du säger att har alltid några grejer i bussen. Det har mannen. Ja. Vart är kvinnan? Kan ni se oss här inne? Vilken färg är apparaten som Tobias har i handen? Vilken färg är det? Kan du säga vilken färg det här är? Hallå? Vad heter det här stället? Var är vi någonstans just nu? Jag tycker vatten var väldigt gott att dricka. Käka brödsvatten. Är det så att smaka på vatten? Okay.
lite vatten. Det är rätt. Det är väldigt svårt. Vi byter batterier kanske. Bara fortsätt att fylla. Då har jag dåligt batteri som kan köra vidare. Kan köra över det. Oj, fan, det är så lite. Det är fint. Det tar jag här. Det är bra. Är det någon där uppe då? Tobias som pratar, var det så? Mumlar. Ja, jag pratar med mig själv. Jag ställer in reducerat brus. Nu har vi färska batterier. Nu hoppas vi på lite tryck här. Är de ska säga vad det här är för någonting? Vad är det för någonting jag håller i handen? Vad är det för någonting jag håller i handen? Jag tar ska batteriet på den. Var det så lätt? Var det så lätt? Ja. Lätt. Nej. Jag kan ha prata genom den här. Som jag håller i min hand. Det är nyckeln till kommunikation mellan oss. Mellan våra världar. Våra världar. Våra världar. Hej. Kvinnor och hej. Eller något. Hej. Jag tycker inte att varför. Jag tycker inte att varför. Jag tycker inte att varför. Var det ett hallå eller? Mansröst. Ja. Fast väldigt skumt hallå. Ja. Precis. Ja. Ja, det är jag som heter. Där händer det något. Eller ska säga sitt namn då? Vad heter du? Kan du se oss? Hur många är det här inne just nu? Hur många levande är vi här inne i det här rummet? Vet ni om att ni är döda? Finns det ett liv efter döden? Kom och presentera er. Finns det liv efter den fysiska döden? Vad användes det här rummet till? Vad gjorde man här inne? Finns det jordbundna energier här på Sätra Brunn? Det
Finns den fjärde livsdimensionen? Är kvinnan här inne? Hon som tog sitt liv? Säger du? Alltså, jag har lärt sig någonting med Ella i slutet. Snälla eller någonting. Exakt, Ella. Det tyckte jag hörde ganska bra. Sen vet jag inte vad första bokstaven var. Är det någon här uppe? Kan det vara ett man, Ella? Alltså, det var en man, säger Ella. Ja, precis. Klart, han kanske inte frågar om det var en kvinna som hoppade ut genom fönstret. Är mannen kvar här men kvinnan inte? Heter din fru Ella? Återigen så vet vi inte, vi har en sak där nu. Så här, det, spontant så kanske det kanske låter helt annorlunda när man lyssnar på ordentligt sen. Jag kommer att rösta. Och sen just vad du pratar när vi pratar. Jajamän. Det är lite svårt att retas med. Nu passar vi på när de snackar. Precis. Ska vi gå upp en trappa till? Vad heter hon som hoppar ut genom fönstret? Säg hennes namn. Du kan också säga hennes efternamn. Hur gammal var hon? Var hon 20? 30? 30? 30? Nu är jag bakom, så jag vet inte fan vad du säger. Men det var en kvinna, va? Det var en kvinna. Det var flera ord. Du står framför, vad hörde du? Ja, jag pratade lite grann samtidigt, så tyvärr. Jag hörde att de kvinnade, så det var några ord. Exakt, tre ord. Tre eller tre ord. Precis. Hur gammal är du? 20? 30? 40? Ja, jag frågade faktiskt efter orden. Var det du som hoppade ut genom fönstret som pratades nyligen? Ja eller nej? Är du här i rummet med oss nu? Mansröst. Vem är du? Jag tyckte det var klockan. Vem är du? Jag heter Joel. Här är Maria. Tobias och där. Vad heter du? Mannen som svarade nyss. Jag behöver nog ställa mig framför. Jag har ingen bakom. Det ser fult ut att stå så här. Jag vill också höra. Vad heter honom? Vad heter mannen som pratar nyligen? Vad heter du? Hallå? Kom tillbaka och prata. Är det okej för dig att vi är här? Du lät någon som sa Åsa. Alltså, den första intryck jag hörde. Är det här inne ni gömmer er, eller? Är ni här uppe? Ja, det är svårt. Hur kommer du in här?
Kom fram och prata. Vi är inte farliga. Vi är här för att bevisa att energier existerar här på Sätra Brunn. Finns ni här? Hej, sa du. Videokamera-situationen. Ja, vänta. Är ni här uppe? Det är väldigt mörkt där uppe. Och kallt. Vad ska vara för? Skumla. Ser någon mig här i trappan? Ska vi gå upp här sen? Finns det någon där uppe? Vad sa du? Ja. Här var en liten lust. Direkt. Pass på att skjuta en sak. Astro. Har någon dött här inne? Ja, du. Vem är det som har dött här då? Kan du säga ditt namn? Kan du säga vad du heter? Behöver du hjälp? Är det både en man och en kvinna kvar i det här huset? Eller ska vi stanna här? Jag vill att vi ska gå härifrån nu. Ska vi gå? I sådana fall får ni säga åt oss att gå härifrån. Vi förstår att ni är här. Att ni blir störda. Du måste få veta det. Hej då! Hallå! Vi som går omkring. Och snörvlar. Det är kallt. Är någon som kan se oss, höra oss? Tobias som går i bakgrunden. Vad heter kvinnan som hoppar ut genom fönstret här?
Hon tog liv av sig. Hon hoppade alltså ut genom det här fönstret. Jag skulle vilja veta om vi kan få ett namn på den personen. Var du deprimerad? Om du finns här, var du deprimerad när du hoppade ut genom fönstret? Kan du komma till oss och prata? Du kan slå ner en kartong. Du kan dra i gardinen. Du kan släcka ljuset. Du kan göra vad som helst där inne så vi vet att du är här. Om du ska prata med oss så måste du prata väldigt högt. För annars hör inte vi vad du säger. Kom nära mig och prata. Du får jättegärna komma nära mig. Jag flyttar mig från lampan. Ja. Kom nära mig och prata och säg någonting. Jag lägger tillbaka den här. Får jättegärna kasta ner den på golvet. Den ligger på kanten här nu. Kom och slå ner den på golvet. Så vet vi att du är här. Du kan slå ner den när vi gått härifrån också. Du behöver inte slå den nu. Du kan knacka. Så här till exempel. Kan du knacka väggen eller på fönstret till exempel? Kan du stampa i golvet hårt? Du kan hoppa. Hoppa jättehögt och stampa till i golvet. Eller hoppa alltså. All din kraft på golvet. Slå ner nyckeln där. Är någon som kan säga något av våra namn? Maria, Joel eller Tobias? Eller säg ditt eget namn. Behöver inte vara rädd för oss. Det är väldigt kallt här inne. Tycker du inte det? Kan du få tavlan att ramla ner? Kan du få den här tavlan att ramla ner på marken? Nu välta lampan, dra i gardinen, gör någonting. Hallå? Kan du få dörr? Kan du få dörr? Kan du få dörren att röra på sig? Kan du peta till den så den rör på sig? Tryck till dörren här. Du kan trycka till den dörren, du kan trycka till dörren där till höger här. Du kan sparka på kartongerna på golvet. Du kan dra i sladden eller elkabeln.
Det finns mycket grejer du kan göra. Du kan slå till lampan här uppe till exempel. Det är Tobias som har det. Nu kommer Tobias. Springer han med oss här också. Kan du öppna den dörren lite till? Eller få nyckeln att ramla ut? Har du hoppat här och tagit ditt liv? Bodde du här? Kan du göra ett högt ljud? Så vi vet att du är här. Behöver du hjälp? Det är Joel som låter. Undrar vad det är för lucka uppe i hörnet. Filmar luckan där uppe. Skum liten lucka i hörnet. En förvarings... Ja, väldigt så här högt upp. Människorna på den tiden var inte heller så superlånga. Liksom. Ja, fan. Ja. Ska du gå ner? Till bottenvåningen? Ja. Vi går ner nu. Stannar du kvar här? Vi hörs sen. Ja. Hej. Så. Det här rummet är lite creepy. Ja, jag har kanten där lite snett steg. Den är sken. Ja, den är. Kallar vi det här så länge här? Vi får göra det. EMF-mätare. Precis. Kommer jag på nu. Ja, varmt och skönt här nere. Finns det någon här inne som kan säga sitt namn? Kanske kan komma och ta på den gröna lampan här. Kan du säga något om våra namn? Det är väldigt kallt här så att, du får jättegärna säga någonting så att du vet att du är här. Eller du kan ta på gröna lampan eller du kanske kan dra i gardinen. Gör någonting så att vi vet att du är här. Kom och ta på den gröna lampan och visa att du är här.
Sista. Sista. Finns det någon här som kan säga vad hon som tog liv av sig, hon heter i förnamn eller efternamn? Eller båda ord? Var det hårt att leva i det här huset? Var det kallt? Elden är mycket. Min mage så lätt. Det är som knackningar. Ja, bra. Är någon ska knacka bord efter mig då? Min mage svarar direkt. Kan knacka på fönster också om det går. Kan stampa i golvet. Kan slå ner den här mätaren. Kan slå ner den. Putta på den. Är det någon på övervåningen? Ta en stund. Kan du få sätta dig om du vill? Är det någon som ligger i sängen här och vilar? Det är så kallt att ligga i sängen där utan täcke. Eller man kanske inte fryser på den andra sidan. Min mage. Din mage. Det är som en man som svarar. Wow. Precis. Är vi helt ensamma här inne? Jag som går. Jag som går. Jag som går. Är kvinnan bara där uppe? Stämmer att en kvinna tog sitt liv där uppe? Hoppade hon från tornet? Är hennes man här också? Hur många har bott i det här rummet? Bodde man ensam, en och en i varje rum, eller bodde man flera i varje rum?
Har det bott barn här? Kom du hit för att kurera det? Bli en bättre människa. Gå fram och ta på den gröna lampan. Det finns fler färger. Om du får fler att lysa upp så finns det även orange och rött. Eller gult och rött kanske. Ja. Ta fram till den här. Och ta på den. Ta på min hand. Prata med oss. Ska vi försöka ge oss eller? Ja. Då går vi härifrån nu. Tack för pratstunden. Precis. Du måste
Störs den där av någonting? Störs den där av någonting? Störs den där av någonting? Huset Bergabo var det mest intressanta huset av alla hus vi undersökte i Sätterbrunn. Vi försökte få kontakt med kvinnan som påstås ha tagit livet av sig själv genom att hoppa ut från tredje våningen. Visst fick vi kontakt, men inte med kvinnan utan med en man som viskade namnet Ida till oss. Vem är han? Han verkar vara aktiv i rummet då vi får flera RF som låter som honom. Maria frågar till exempel om någon kan öppna dörren eller få nyckeln att ramla ur låset och får då en röst som säger nej. Tog hon verkligen livet av sig eller blev hon knuffad? Har verkligen händelsen inträffat? Det enda vi hittat angående namnet Ida är en person som är associerad med Sätterbrunn och hennes namn är Sigrid Erika Ida Petrovna. Hur hon dog finns ingen information om, så detta är en ren spekulation om det är hon som påstås ha tagit livet av sig genom att hoppa ut från tredje våningen, alternativt blivit knuffad. Vi frågar även efter hennes ålder och får då en RF som säger 24. Tyvärr så lyckas vi inte hitta mer information om detta, så det är lite av ett mysterium. Det är även oerhört glädjande att se att våra webbkameror dokumenterar paranormal aktivitet. Detta är en intressant plats och vi vill gärna komma tillbaka och fortsätta undersöka i framtiden. Här är våra tre mest intressanta RF från del 2 av vår undersökning av Sätterbrunn. Vad heter kvinnan som hoppar ut genom fönstret här? Kan du öppna den dörren lite till? Eller få nyckeln att ramla ut? Vad heter hon som hoppar ut genom fönstret? Säg hennes namn. Du kan också säga hennes efternamn. Hur gammal var hon? Var hon 20? 30? 30? 30?